Nu ska vi kolla lite på hur man kan teckna i tvåpunktsperspektiv. Den här bilden är tecknad i tvåpunktsperspektiv. Och det, skillnaden är mellan tvåpunktsperspektiv och enpunktsperspektiv är, surprise, det finns två punkter. Så alla streck i den här bilden som går åt höger, alla linjer som går åt höger försvinner ner till den där punkten. Och alla linjer som går till vänster, de försvinner mot den punkten. Alla linjer som är vertikala, alltså lodräta, de går alltid rakt ner. Oavsett vart de är på pappret så går de alltid rakt ner. Och för att dubbelkolla det, så kolla ut med sidan på pappret så du ser att linjalen och sidan på pappret är parallella. För det är lätt att någon kommer lite på sniskan så. Så det är ett bra sätt att kolla upp det. Vi ska göra ett sånt här hus och så ska vi se hur det blir. Jag börjar med min horisont. Horisonten är alltid i ögonhöjd. Så det betyder att det som är ovanför horisonten, det tittar vi upp på. Det som är under horisonten, det tittar vi ner på. Så att här ser vi till exempel taket på ett hus. Medan här skulle huset vara uppe och flyga. Då skulle vi se botten på ett hus. Sen är det lite viktigt vart du sätter dina punkter. Ju närmare punkten är, desto närmare står du föremålet. Och ju längre ifrån punkten är, desto längre ifrån är du. Normalt sett så skulle man egentligen behöva ha punkterna en bra bit utanför pappret. Det man kan göra det är att sätta en tejp på pappret. Och sen sätta två punkter utanför om du har en lång linjal. Men nu sätter vi dem här. Så börjar vi med ett streck så. Här är alltså det hitre hörnet på vårt hus. Eller den främre gaven kanske man skulle kunna säga. Nu ska vi ha ett stopp på huset här borta. Här kanske blir bra. Och som sagt, alla lodräta linjer alltid rakt ner. Och så vill vi ha en sida här. Jag vill att det ska vara lite längre på det här hållet. Så. Nu ska jag börja med att göra en genomskinlig kub. Så från det här hörnet så drar jag ett streck bort till min högra punkt. Från det här hörnet så drar jag bort till vänster. Så där. Nu vill jag göra ett tak på det här, ett sånt här sadeltak. Och då måste jag hitta mitten på den här. Jag tror att det är här ungefär, men om jag vill vara exakt. Då är ett kryss från hörn till hörn. Så. Så. Rakt ovanför här ska alltså mitten vara. Och som sagt, alla lodräta linjer är alltid rakt ner. Så här någonstans på den här linjen kan jag göra mitt tak. Här blir bra. Så därifrån, sikta på hörnet. Nu drog jag ut det lite, för att ofta så sticker ju tak ut. De slutar ju inte precis här. Då skulle allt vatten rinna på väggen. Och samma sak på andra sidan. Siktar på min punkt här och siktar på hörnet. Och drar ut den lite. Nu vet inte jag hur långt ut den här ska sticka ut. Men det kan jag ta reda på. För den ska sticka ut lika långt som den här.
Så alltså gör jag så. Härifrån. Så kan jag dra en stödlinje hit bort. Till min högra punkt. Och då vet jag att där ska den sluta. Då får jag sudda den andra. Och nu vill ju taket fortsätta häråt. Tar jag från hörnet av taket. Bort till min vänstra punkt. Och drar ett streck. Och här uppe vid nock. Så drar jag också till min vänstra punkt. Sådär. Nu vet jag inte riktigt vart den bortre änden ska vara. För det som kan hända, det är att om man sätter den för långt här, då ritar man ett sånt här hus. Så har vi ett tak här. Och så sticker taket ut så här mycket på andra sidan, på bortsidan. Därför så måste jag göra min kub. För huset är ju en kub eller ett rätt block om jag ska vara noga. Det måste jag göra genomskinligt först. Så jag kan göra ett likadant kryss på bortsidan. Jag ska visa. Nu kan jag ju se vart mitt bortre hörn är. Min bortre gavel på huset. Så här är min bortre sida. Och då vet jag att om jag gör ett kryss från hörn till hörn där. Då vet jag att där, rakt ovanför där, ska min gavel sluta. Där alltså. Så därifrån. Därifrån och sen dit. Där är bortsidan på mitt tak. Den här änden, den behöver jag faktiskt inte rita för jag ser inte den bakom allt. Nu ska jag ta och fylla i alla kanter och linjer så att det blir lite tydligare. Om jag nu vill göra en dörr på huset, vi säger att jag vill ha dörren här. Då vet jag ju vart mitten är ungefär. Så då vill jag göra en lite vid sidan av mitten här. Sen härifrån siktar jag ju på punkten. Och så vet jag vart det bortre strecket slutar. Om jag vill göra ett fönster här så bestämmer jag bara vart botten på fönstret ska vara. Nu vill jag ha två fönster. Och då vet jag att eftersom de är i linje med varandra så är den där linjen åt samma håll. Så. Det här är grunderna i att teckna tvåpunktsperspektiv.